när jag var 12 år gammal så mejlade jag alla cirkusar i Sverige och sa att jag söker jobb. Jag är arbetslös, clown. Och så var det en tysk cirkusfamilj som sa ja, arbetskraft, kom hit. Så jag packade min då sminkväska som var en skollåda och så åkte jag till Mobilias parkering i Malmö där cirkusen stod uppställd och flyttade in tillsammans med en 85-årig fakirgubbe från Tyskland. Jag fick publik varje kväll som skulle underhållas. Det var ju den bästa träningen jag någonsin fått. Det här var ju liksom början på allt. Sen krisen startade så har väl egentligen hela mitt liv ställts om. Och hela mitt yrke och hela min bransch. Från att ha en helt kalender, ett helt år fullt med programpunkter och artistframträdande och uppdrag, så har det liksom gått till noll. Men jag tror att det kommer vara lite så här en dis för oss alla, för att vi försöker liksom bara överleva, lösa, släcka bränder och göra allt vad som krävs. För att inte bara överleva utan för att också dela med oss av kultur och nöje och allt det som också människan suktar efter. Jag har ju ett behov av den mänskliga interaktionen och det utbytet som sker mellan artist och publik. Men så kommer det ju, om man gör en livesändning så kommer det upp kommentarer ständigt och man får klicka likes och sånt. Och så får man försöka omtolka det, ta ut ur datorn och in i kroppen på något sätt. Som en bekräftelse på att man duger. Folk är ju inte på teater längre, utan de är ju framför en skärm. Så då kanske jag får vara där och uppträda. Det är liksom lite så. Jag får ju vara där publiken är. Man jagar uppdrag hela tiden. Man klär ut sig hemma och står framför en skärm. Och man gör auditions själv med mobilen och skickar in. Kan jag överleva den här pandemin, då ska jag ändå stanna ett tag till i den här branschen. De projekt som jag har haft, som jag kanske förväntades ställa in, som till exempel Helsingborg Pride eller Cabaret Candy Club, de har jag ju fått ställa om och göra digitalt och jag har själv fått komma på lösningar. Och jag tror man kan skapa en mycket större, en bredare plats. Och bevisa att till de som inte tror att man kan skapa ett socialt rum digitalt, det ska bli kul att motbevisa dem. Han är klar! Thank you.